HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Hallå alla HV-fans, Jonas Gunnarsson här, och idag tänkte jag att vi skulle gå igenom vad vi målvakter faktiskt har på oss när vi tränar och spelar match. Vet att framförallt när jag var ung i alla fall så var ju utrustningen en av de grejerna som fick mig att börja ställa mig i mål. Tyckte att det var spännande och allt sådär, så jag tänkte att vi ska gå igenom lite av vad vi faktiskt har på oss. Och tanken är väl då att vi börjar i turordning så som jag byter om. Och då har man ju alltid, ja, givetvis har man alltid ett underställ på sig, underst närmast kroppen. Sen börjar man med lite kroppsskydd, då har vi ju suspensoar och knäskydd. Det är inte jättemycket att visa egentligen, de är ganska standard för de flesta. Så sätter man ju dem över knäna. Jag bland annat spänner upp dem med en damaskhållare också så de inte ska åka ner. Det värsta jag vet är när de åker ner och vrider sig och sätter sig på smalben och så vidare, så att det kan man hindra med vanliga damaskhållare som utspelarna använder. Så det är väl inte jättemycket att säga om det. Sen drar man ju på sig ett par byxor. För ögat så ser det väl ganska mycket ut som ett par utespelarbyxor. De är lite bredare och lite mer förstärkta med skydd. Just för att det ska tåla och få lite hårdare skott på sig. Utspelarna gillar inte att blocka så mycket skott, så de behöver inte så mycket skydd. Men här är de lite förstärkta. Men ja, ser ut som en ganska vanlig hockeybyxa. Jag har även här valt att köra med lite hängslen då. Det är också väldigt många som gör det, just för att de inte ska åka ner och att de inte flyger runt alldeles för mycket. Så att det är väl också, byxorna i sig är ganska mycket standard. Vi får ju dem med namn på sådär, men det inte jättemycket special på just de här. Så att ja, det är ett par byxor. Sen brukar jag alltid snöra på med grillorna. Då har jag två olika par här. Så har vi förra årets skridsko och årets skridsko. Så jag måste nästan säga att de har fått till designen riktigt bra på det nya här. Med de blåa detaljerna. Så att tumme upp till Bauer på den fronten. Riktigt snygga. Sen brukar man komma till det som jag tycker är roligast i alla fall, och det är ju benskydden. Och då har vi faktiskt splitter nya här, rätt från kartong. Så tanken är väl att de ska få se dagens ljus här så småningom. Jag har inte riktigt bestämt mig när, men får se när det passar. Man vill gärna ha lite tid på sig att köra in dem. Och sen självklart, nu är de ju här helt clean, men sen ska ju våra vänner på EAB upp där också, innan de är träningsklara och matchklara. Så här har vi ju de gamla skydden då, så att de ska ju självklart dit innan vi börjar träna och spela. Men här har vi ju desto mer då. Benskydd kan man göra ganska mycket med, både med design och så vidare. Just den här heter Hyperlite, och det är Hyperlite standard design som jag kör med. Den kom väl under förra året, tror jag. Så att jag gillar den, det är ganska clean design, inte för mycket lullull, utan ja, ganska stilig tycker jag. Och här finns ju då väldigt mycket olika grejer man kan göra. Man kan ju välja, ja, dels självklart längd och så vidare. Man kan ju välja hur hårda man vill att de ska vara, hur mycket de ska flexa och sådana där bitar också. Fotdelen också, vilken vinkel man vill ha den, om man vill ha den ganska platt eller om man vill ha den ganska rak. Det finns en mängd man kan välja. Sen just som inte är standard men som jag har på mina skydd är ju läderremmarna. Och det har väl lite med att göra att jag är van vid de lite äldre skydden där det alltid fanns läderremmar. Men nu för tiden så börjar de ju försvinna mer och mer och gå över helt och hållet till de här kardborreremmarna. Och det är ju mycket för att skydden ska rotera mer naturligt och de ska sitta lite mer elastiskt på benet så att säga. Så man blir lite friare. Men sen som sagt, de sjunker ihop ganska mycket, så det är därför vi
gärna byter skydd åtminstone så man har två par per säsong. För de blir ganska slitna under säsong. Det är mycket träning, mycket match. Så att de får utstå en hel del. Så att två par skydd behövs nog. Det får jag ändå säga. Så att då går vi in på det nya paret här nu snart när vi har gått strax över halva serien. Så att det var nog allting jag hade att säga om benskydden. Sen finns det ju de som är mycket mer nördiga med det där än vad jag är. Så att det finns säkert mycket som jag har glömt och mycket som jag inte har sagt. Men då det är säkert många nya av dem som tittar med som vet mer om det också. Så att det får ni acceptera. Sen går vi vidare till halsskydd. Det är inte heller så mycket att se för att det är nog 150 år gammalt och håller knappt ihop längre. Men det duger att göra sitt jobb så att det finns ingen anledning att byta heller. Så att ett vanligt halsskydd, det ser också ganska likt ut. Ett utspelarskydd, lite hårdare för att ta lite mer smällare över nyckelben och så vidare. Men sen då kommer vi till kombinatet som det kallas, även axelskydd då, men som sagt kombinat på målvaktsspråk. Här har man också en hel del man kan göra efter tycke och smak. För det första så kan man ju ändra färger om man vill, så att vi kör ju självklart blått och gult och vitt, givetvis. Men sen kan man ju även som sagt välja storlekar och man kan välja olika storlekar på bröstplattan. Olika storlekar på armarna om man vill det. Så om man har korta armar kan man välja mediumarmar med en largeplatta. Eller om man har långa armar så kan man välja tvärtom en mediumplatta med largearmar och så vidare. Så att det finns jättemånga olika setups man kan välja på där. Sen kan man även bygga på så att man kan ha lite hårdare skydd och så vidare. Men nu med alla nya regler som har kommit så är det ju ganska hårt testat här vad man får lägga till och inte. Och jag vet, vi har noga kontroller med att de kommer att mäta varje år så att de inte är för breda över axlarna. Så att armarna är tillräckligt smala och följer konturerna på armen. Så det finns inte lika mycket man kan göra nu för tiden som man kunde förr. Då det var lite slappare på regelfronten så att... Även om många tycker att skyddet ser gigantiskt ut så är de väldigt hårt kollade nu för tiden. Så att det går inte att fuska, så att säga. Men med det sagt så går man på en annan ganska rolig grej och det är ju plockhandsken. Då kan vi ta den här för den såg också lite fräschare ut. Och här finns det ju också en hel del man kan göra. Dels så har ju Bauer, det glömde jag säga om benskydden, men de har ju olika produktlinjer också. De har ju två standardlinjer man kan välja på, det är Hyperlight och Ultrasonic. Och just det här är ju Hyperlight då, som jag faktiskt bytte till i år och gillar den verkligen jättemycket. Och här finns det ju också då att man kan välja på tre olika hårdheter. Just den här är en Game Ready, det är den mjukaste varianten. Det finns även en Pro som är lite hårdare som gör att det blir lite mindre genomslag i handen. Används mer på träning. Och sen finns det även en Practice-variant som är den absolut hårdaste. Där det är väldigt mycket skydd inbyggt men man tappar kanske lite av känslan ibland. Men en jättebra handske just om man kanske inte byter handskar så ofta och behöver en handske som håller lite längre. Personligen så går jag in på handske nummer 3 och 4 nu och det blir förmodligen de som kommer avsluta säsongen också. Det brukar räcka med 4 par handskar. Det låter kanske mycket men de slits också väldigt snabbt och man får fjäska lite för materialerna så kanske man får någon extra julklapp då och då. Men 4 par handskar går jag igenom på en säsong och det brukar räcka om inget oförutsett händer att de går sönder på något annat sätt eller så vidare. Här finns det ju väldigt mycket remmar också. Här kan inte jag allting vad man kan ändra och så vidare. Så här är ganska standard tror jag och det är ju ett par kardborreremmar, en för fingrarna, en över handryggen och en över handleden. Så kan man efter tycke och smak, ändra och mixa och matcha om man vill ha lösare över fingrarna, hårdare över handen och lösare över handleden. Eller, ja, det får man ju välja helt och hållet själv. Jag gillar att spänna min handske ganska hårt just så att den inte roterar för mycket och att jag har ganska bra kontroll på att den sitter där den ska helt enkelt. Den här är väldigt standard. Det är nog den grejen som jag ändrar absolut minst på egentligen.
för att ja, det är en platta helt enkelt. Den ska pucken ska träffa på, den ska studsa bort. Så enkelt är det. Det man kan göra är såklart storleken på den här innehanden här som sitter på baksidan av plattan. Om man har mindre eller större händer och så vidare kan man ändra storleken på innehanden. Men jag har ganska normalstora händer så jag kör egentligen helt på en vanlig standardhandska här. Också en av de allra häftigaste grejerna när jag var liten, det var ju den lackade masken. Och här försökte jag efterlikna lite designen på benskydden. Jag skickade till David Gunnarsson, en riktigt duktig maskmålare, att jag ungefär vilken färgkombination jag tänkte mig på skydden och ungefär att det skulle vara lite streck i och sådär. Så han efterliknade det här då med den vita bakgrunden med de blå och gula strecken uppe på här. Samtidigt som man vävde in HV-loggan i lite samma tema här, blått och gult. Jag kör även initialerna på hakan. De syns kanske inte jättetydligt här, men det är skrivstil här, lite tunnare text. Som jag haft på egentligen alla mina masker. Och sen premiären för år blev ju även att mina barn fick vara med här. Det är ju första masken jag beställde sedan mina barn föddes, så att det är deras namn och födelsedata här. Så att de alltid är med mig ut på isen. Det känns väldigt fint att ha det där faktiskt, så att det är någonting man kan stanna upp och titta lite extra på ibland när man tar på sig masken och får en liten påminnelse om att de är med mig där ute, så att det är alltid skönt. Och då har vi egentligen bara klubborna kvar och jag tar med två här bara för att visa. Här har vi en ny då som är tanken att användas på match och här har vi en träningsklubba som är lite mer sliten. Men en intressant grej är de här skydden för fingrarna här. Det är många som undrar vad det är ibland. Det är någonting vi sätter på för att skydda pekfingret specifikt. För som målvakt håller man ju ofta klubban, ja det finns säkert olika varianter på det här med, men jag håller min klubba så här just för att få lite balans. Så man slänger ut pekfingret där. Och det är ganska vanligt hänt att puckar använder skölden som en ramp och går längs med och upp och träffar insidan på pekfingret. Jag vet inte om ni ser det, men jag har ett ganska knöligt pekfinger och det är för att jag har brutit det ett par gånger. Så det är ganska lätt hänt att få smällar av puckar just på fingret. Så det är en jättesmart grej som finns nu som man kan sätta på klubborna som gör att pucken liksom rampas av där. Så att det blir ett litet extra fingerskydd. Jag vet inte om den är godkänd på matchen, så därför har jag bara det på träningsklubban. Så på matchklubban ser det lite annorlunda ut. Men det som är ganska spännande med de här klubborna som kom för ett par år sedan är ju, det är baksidan egentligen. Den ser lite annorlunda ut än vad de gjorde förr. Vet inte om det syns på kameran så, men du ser att det är nästan som en liten ryggrad här. Och klubban är väldigt, väldigt tunn. Men bara den här lilla upphöjda delen på mitten här. Och det är ju mycket för att spara ytterligare vikt. Samtidigt som att de behåller styrigheten i klubban också och nu för tiden är målvaktsklubborna väldigt, väldigt lätta. Och gillar de här klubborna starkt. Även här kan man beställa med olika färger och så vidare, så jag har den blåa bakgrunden med den vita och gula texten här. Så att riktigt nöjd med de här klubborna. Ja, det var väl egentligen allt som jag hade att säga om min utrustning och skulle det vara någon extra fråga eller så vidare så går det säkert att kontakta Fred på något sätt. Han svarar väl gärna på alla de frågorna och då får han vidarebefordra dem till mig om det är någonting han inte kan. Även om han kan det mesta om det här också. Så att, annars så tackar jag för mig och hoppas att alla ni fans får en fortsatt trevlig vecka. Så ses vi snart igen, hoppas jag, verkligen.